gott folk. Det var inte tänkt att det skulle komma någon video idag. Men det här kommer bli en ganska så kort video. Det kommer bli en sån här informationsvideo på vad som kommer hända under nästa vecka och det. För det är lite saker vi ska prata om. Det är så här att nu på söndagen den 23. Ja, 23 blir det. För det är den 18 idag. Tisdag. Då kommer det vara så här att jag ska åka bort utomlands i en vecka. Och det som jag ska till kommer bli Turkiet. Så om det kommer vara så här lite tomt på videos på kanske typ 2 veckor någonting, så är det för att jag är utomlands i Turkiet då. Men sen kommer jag också försöka filma någonting ifrån Turkiet. Eller inte försöka, jag ska filma något. Så kommer det komma upp sen när jag kommer hem. Men om det är lite tomt på videos här under de här veckorna, så är det för att jag är i Turkiet då. Så vi åker redan nu på lördag kväll, eller söndag kväll. Så att ni vet det. Och sen när jag kommer hem igen så fortsätter vi mer igen med videos och det. Och sen är det en sak till också. Ni får gärna skriva ner i kommentarerna och det vad ni skulle vilja se för videos och det. Så kanske det blir så att den kommentarerna som får mest tummar upp, att det kanske är det vi gör. Vi ser vad som händer. Men tack för att ni har kollat på den här informationsvideon. Så om ni tyckte om den videon så får ni jättegärna lämna en tumme upp. Och sen får ni gärna kommentera något. Och sen prenumerera. Så ses vi nog helt enkelt i nästa video. Ha det bra nu. Vi ses.